Odling på schemat är ett projekt i matparken i Gottsundagripen utanför Uppsala. Och här så har vi just nu då sex skolklasser och förskoleklasser som handlar om att barn ska få vara med och se och göra själva var maten kommer ifrån och odla själva och ta eget ansvar. I det här att hålla på så kommer det frågor och de får egna erfarenheter. Och jag märker att en del har ju jättemycket med sig hemifrån om det här. Att få pilla jorden och få egna erfarenheter av det här. Och några har ju ingenting alls. Så att det här kan ju bli en gemensam liksom, grund att jobba på i klassen. Vi, i början så hade vi bestämt vad de skulle odla för någonting. Men de fick skriva själva på pinnarna till anden. Och vi hjälpte dem att sätta potatis och så morötter och rädisor och sådär. Och med en del andra grupper så har de sen fått pussla. Vi har gjort liksom som trädgårdspussel. För att de ska se hur mycket plats behöver då en sallad eller hur mycket plats behöver rädisor. Och så pusslat ihop till sitt eget trädgårdsland och sett vad vi får plats med. Och så har de med sig det pusslet när de kommer hit. Så de har planerat hemma. Så att nu har vi egentligen bara sått. Och inte hunnit rensa så mycket ogräs. Det kommer så småningom. De får ju vara med om något mirakel. På ett sätt. Att de förstår, hoppas jag sen, att var maten kommer ifrån. Det var en kille igår som faktiskt sa, åh, det är jobbigare det här än att odla i Minecraft. Det går ju så lätt, va? Han tyckte det var lite besvärligt det här. Men att de får känna att de har ansvar för något. Att det betyder något det de gör. Att det blir på riktigt. Gör de inte rätt så kommer det att synas sen, va? Har de spritt ut alla fröna i hela landet, då kommer vi att rensa bort det sen. För att man inte hittar det som då borde växa där. Ja, det är bin. Och det är Elisabeth som håller i på ett jättebra sätt. Och har hittat på lite lekar för att de ska förstå liksom, vad bina gör. Men hon berättar om vad bina gör. Och att de lär sig att inte bli så rädda för bin, så ska vi säga. Att man kan hålla sig lugn och då är bina lugna. Så nu ska de sätta på sig skyddskläder. Och så ska de gå bort till bikupan och titta. Och så ska de öppna och lyfta på ramar och liksom få se. En gång har vi sett drottningen där. Också. För det är någonstans gömmer hon sig bland alla de andra bina. Och så får komma nära och titta. Och så när de kommer därifrån barnen så säger de, det luktar gott, det luktar honung. Och så tycker de att bina är snälla och fina och bra. Och vad de gör, att de faktiskt hjälper till att pollinera och att vi inte skulle få mat utan dem. Så att det här med bina är otroligt fascinerande. I det här så är det väldigt många nya ord för dem. Och de har inte riktigt koll på vad så är. Och det, fortfarande igår, det var den gruppen som var här för tredje gången. Så, vadå så? Alltså det tar tid. Så det här med att så och sätta, vi har ju ändå liksom sett skillnad på om man sätter ett frö jämfört med att peta ner en lök eller en potatis. Ja, vad är det för skillnad? Det var ju häromdagen så var det ju några som hittade en pommes frites i landet. Titta, de har ju sått en pommes frites. Nej, det var nog inte sått en pommes frites. Utan det var någon som har kastat eller tappat då. Och då kan man ju prata om det liksom. Vad är det egentligen? Det här kommer de att komma ihåg precis hela livet.